lite halvjobbig säsong, men som är naturligtvis en åkare som vill ta sig med till mästerskapet. Och det här, hon har inte så många chanser kvar att visa sin kapacitet. Den här dagen är en sån. Har hon dagen så kommer hon säkert att pröva på en attack så småningom. Två lag som har det lite jobbigt, det är Tjeckien och Kazakstan. De får släppa i den första tunga stigningen. Så ser ni att de är ute med sån här pist, skoterburna. Det är inte pist som kan kanske ställa till det för någon. Men annars så kommer de inte ha väldigt hög fart ner i den här svängen. Så det ska gå bra. Och här har de åkt ut för 30 höjdmeter och ska klättra.